Mitt namn är Caroline Grimpe. Jag jobbar som Technics Manager. Technics ansvarar för allt som hänger från taket. Exempelvis tross, ljus och vepor. Vi ansvarar också för ljud, ljus och bild till våra konferenslokaler. Vi är ett glatt och sammansvetsat gäng med bred teknisk kompetens. Vi har högt i tak också, 12 meter för att vara exakt. För 8 år sedan började jag i guest service. Idag är jag Technics Manager. Mitt jobb erbjuder mig nya utmaningar varje dag och möjligheten att komma på kreativa lösningar. Det här huset är fullt av möjligheter. Det är bara du som sätter gränserna.